Dunlop, Apex, Infinity och Supreme är två stycken rack som är väldigt bra för motionären. Supreme har en väldigt unik form där du har både fart och kontroll i racket. Bra känsla. Infinity, något mera fart tack vare droppformen och lite glesare strängat. Så riktigt bra känsla och bra fart i racket.